Dag 386. Idag kommer det mycket nyheter från öst. Wagnergruppen noterade att ukrainarna snabbt utnyttjade den återvunna tillgången till vägen och inledde hårda strider för att etablera direkt eldgivningskontroll över vägen. Film avslöjar hur Wagners använde ett mycket smutsigt tillvägagångssätt för att strida. Den visar hur Wagners insett att deras överfall hade misslyckats och efter det sköt sin sårade soldat och bad ukrainarna om en vapenvila för att samla in de dödade trupperna. När ukrainarna gick med på det och började samla in sina egna döda soldater kastade Wagner sin granat på dem och avvek utan att samla upp sina döda. Förra gången berättade jag att Wagnerstyrkornas ökade fokus på den västra flanken och försöken att utvidga buffertzonen för att minska risken för en ukrainsk motoffensiv, något som gjorde att ukrainarna åter kunde använda den. Jag berättade också att Wagnerstyrkornas framryckningstempo väster om Bachmut har avtagit på grund av kraftig eldgivning och att det måste anfalla uppför. De senaste rapporterna tyder på att förhållandena återigen förändras och Wagnerstyrkorna började utöka antalet attacker mot Bachmut. Ryssarna lyckades uppnå vissa strategiska framsteg och etablerade kontroll över den lilla byn Zalinjanske. Men deras huvudfokus blev utan tvekan inringningen. Som ni minns drog ukrainska styrkor för ungefär en vecka sedan fördel av den minskade aktiviteten runt Chromovägen och drev bort Wagnertrupperna från ett omfattande skyttegravsnät vid motorvägen. Nya bilder från ukrainska 92:a brigaden visar Wagnerstyrkor som utför en intensiv men misslyckad attack mot den ukrainska positionen. Videon visar också hur Wagnergruppen dödar sina egna sårade trupper för att undvika att tappa fart. En ukrainsk befälhavare för enheten på plats sa också att Wagners efter detta bad om en vapenvila för att samla in de döda soldaterna och lovade att det skulle dra sig tillbaka. Den ukrainska befälhavaren sa att det gav dem möjligheten att dra sig tillbaka, men Wagners bröt mot den utlovade vapenvilan och kastade en granat. Andra källor säger att Wagners var mer framgångsrika med att avancera mot byn Chromove än mot motorvägen till Chromove. Här ska anfallen utförts direkt mot byn, så området mellan skyttegraven och byn ligger till stor del i en gråzon. Hur som helst, på grund av upptrappningen i denna region har motorvägen återigen blivit osäker och det märks tydligt att det påverkar nivån på leveranser till Bachmut. Vissa delar av de ukrainska styrkorna har uttryckt brist på nödvändig ammunition och sagt att de ibland inte kunde agera mot fienden på grund av den nödvändiga ransoneringen av ammunition. Detta orsakade viss förvirring eftersom Wagnerstyrkorna samtidigt släppte en video som visade förödelsen på deras position och sa att Ukraina hade gott om ammunition. Men det visade förödelsen skapad av artillerigranater och artilleriet ligger naturligtvis utanför Bachmut och lider av den utökade eldgivningskontrollen över vägen till Chromove. Brist på vanlig ammunition har redan tvingat Ukraina att dra sig tillbaka från den mest utmanande positionen som den södra delen av staden. Här behöll ukrainarna positionen djupt inne i det området vilket orsakat enorma olägenheter för ryssarna. Men med svårigheterna att hålla uppe den nödvändiga intensiteten i striderna har de tagit ett steg tillbaka och förkortat frontlinjen. En förkortad frontlinje hjälper till med att förbättra situationen på kort sikt, särskilt när Wagner ändrat fokus tillbaka till Bachmut. Militära analytiker erbjuder flera möjliga förklaringar till varför Wagnerstyrkorna minskade intensiteten i striderna på flankerna och ökade det runt staden. Den optimistiska versionen är att Wagnerstyrkorna insåg att deras besatthet av att säkra flankerna kom på bekostnad av deras kontroll över vägen, vilket ukrainarna snabbt började utnyttja. Den pessimistiska versionen är att Wagners infanteri expanderade västerut innan väderförhållandena blev lämpliga för det ukrainska mekaniserade motanfallet och Wagner skapade den buffertzon de behövde och återgick till att försöka slutföra inringningen. Sammantaget ser det ut som att kontrollen över situationen återigen skiftar från ukrainarna till Wagners. Att förhindra inringningsförsöken genom att hota Wagners flanker var en tillfällig åtgärd och nu måste det ukrainska kommandot fatta nästa beslut. Det mest diskuterade alternativen är motoffensiv eller tillbakadragande. Men baserat på det vi sett hittills kommer det ukrainska kommandot med oväntade taktiker vilka möjliggör en gradvis och inte ett omedelbart tillbakadragande. Just nu är vi på den fjärde av fem stadier av idealisk gradvis tillbakadragande. Det är möjligt att ukrainarna kommer med en annan plan för att undergräva Wagners huvudmål och tvinga dem till att tillfälligt ändra sina mål för att på så vis dra ut på slaget om Bachmut in i april och komma närmare datumen för den utlovade motoffensiven. Det är också en risk att inte allt kommer gå enligt plan då ukrainarna möjligen inte hittar på ett sätt att återta kontrollen över situationen och därför kommer att tvingas dra sig tillbaka direkt. Vi hörs i nästa rapport.